curioso, curioso. Yeah. Sei... Trasporto. No, io... Den här dagen har ju varit, och igår har ju varit väldigt lång. Ja. Men alltså, i vanliga fall klagar man på att dagarna är för korta, så det är bra. Var ja, vi har spånat väldigt mycket på hur det ser ut, om de har rivit en vägg eller höjt taket. Höjt taket? Inte vet jag. Så det in. Badasrum har skett ett krut. Det har blivit så här för småväxta. Väldigt lite. Ja. Så himla det. Så där kan jag då. Ja. Vi är mer i-